3.08 körde jag ett varv på. Nej, det gjorde jag inte. Nej, jag kom inte. Jag kom hit. 25-30 sekunder före dig. Ja. Det var kortare än jag trodde, men det är jävligt roligt att köra det spåret alltså. Det jävla hästar i vägen. Ja. Jag glodde ju lite grann där uppe i gubben, men... Vad fan... Jag kan inte se det här som ett litet liv att köra här. Visst, de har lagt ut det här mjuka, goda gruset för att hästarna ska kunna lurva sig där säkert, va? Ja, det är klart. Men så länge det inte är skyltat att man inte får, så... Så vadå? Det är bara att man lär sig det, att varje gång man kör förbi ett djur så ligger man in i ettan och så åker man förbi 5 kilometer. Ja, men det gjorde ju, ja. Så jävla långt det bara går liksom. Ja, men det är så man ska göra, så... Men... Alltså det enda problemet jag har egentligen, det är att jag tycker det är jag får ju lyfta foten för att hitta bromsen. Ja. Jag skulle vilja ha den mycket mer nedåtvinklad. Och den går den inte att kröka i den änden? Nej, du då spricker, vet eller? Hur jävla styrt det här är. Ja, den är ganska platt också, va så? Ja, du kröker inte den neråt. Nej. Men det jag ser... menar, sätter du din fot på pedalen en gång. Du får ju också lyfta. Ja. Men det är hälen, ju... alltså. Hä? Jag får ju lyfta hälen. Ja, det är inte riktigt som man vill ha det. Nej, jag vill lyfta det annars. Nej. Och det handlar ju lite om hur lång man är också. Ja. Jag men måste det... få till det. Jag får en god vinkel där. Jag vill ju ha den där. Ja, det är klart. Jag kan ha foten på den, så jag ska lösa det. Det ligger... för det, annars är det ju hur långt som helst. Kan man bara bromsa? Ja. För här ute liksom... så låser jag ju bromsen nästan hela tiden. Jo, men vad fan, förstår jag menar. Ja, ja, ja. Man måste känna sig trygg liksom att man kan bromsa. Men det är bara att... Det går att fixa. Jag ska lösa det. Jag vet precis hur jag ska göra. Jag ska bara ha tid att göra det. Ljuset hela tiden. Jag ska sätta en lapp här. Ljuset. Men det är fan, alltså det måste gå att finnas för att köpa något jävla tidrelä. För min är ju tänd 10 sekunder efter. Ha? Min är ju tänd 10 sekunder efter, så något relä som slår av där bara. Går ju säkert att köpa. Ja. Och även den fläkten som jag har som sitter där på. Ja, den går ju att lösa. Ja. 1700 spänn. Ja, den är inte ihopkopplad med någonting annat. Asså? Den har bara plus och minus. Och så sitter den med en IR-sensor som läser av och så startar den. Så den kan du fläka på den också. Ja, visst. Hej. Hej. Jag är glad att du är med mig här ute i skogen. Det är skoj, är det? Ja, det är skoj. Det är svinroligt. Det är så fitt roligt. Det är ju fan moppe all over again. Ja, det är det verkligen. Det är hörde så... du om olyckan igår då? Nej. Jeppes två kompisar skadade sig igår. Asså? Jag skulle rätt in i en skåpbil nere vid parallellvägen. Ajajaj. Den svängde ut utan blinkers. De låg ju och gasmaxade, vet du. Ja. Så den ene killen, han bröt lårbenet. Fick åka till sjukan. Den andra klarade sig bra, men mopparna tog han ju i beslag. Ja. Polisen undersöka och grejer. Såg du den videon Jeppe hade filmat? Ja. Den ligger på motorvägen i samma hastighet som bilarna. Ja. Alltså 99% har ju trimmade. Ja men så är det ju. Det är ju inte, och det är lite trimmade ligger inne heller. Den går för fort alltså. Men jag sa det till Jeppe, alltså, det är inte det att jag tycker det är bra att dina polar har skadat sig, men nu ser du vad som kan hända. Ja, men jag har alltid fingrarna på bromsarna, men det spelar ingen roll. Alltså, så som han körde så såg han ju lite vimsig ut och de låg ju så här nära varandra och bromsade och höll på. De har ju inte riktigt det tänket ännu. Nej. Sen så att de ville ha lite helg sen just när de skete ju fullständigt i korsningar och högertrafik. De bara... Ja, det var bussfiler och det var allt om trafiken och jag sa det till honom. Ja, men alla gjorde ju det, men det betyder inte att du ska göra det. Nej. Jävla mitt. Det kan vara lite, att de kör på motorvägen tycker jag kan vara en liten kul grej. Ja, men det är klart. Men ligger inte i vänsterfilen på bakhjulet utan håller i högerfilen. Det var fort igår, vet du. Ja. Ja, de gjorde ju 90-100, de testade liksom. Vi tar och repa till där runt. Ja. De jävla hästjävlarna kan de gå och lägga sig i någon buske. Ja, en bajskorva. Jag vill att elstarten ska funka.